Vilken konstig färg det är på streamen. Nu ska vi slå upp den där. Nej, det är ingen fara. Nu duger gott och väl. Hallå gamers och övrigt löst drivande folk. Välkommen till mig i smutsen. Vi fortsätter med Skyward Sword. Detta spel som kom originalet 2011 och nu är det 2021 och vi spelar igen. Det kom i slutet på 2011, november. Så, vi ska springa upp. Jag gjorde det här i slutet på förra streamen. Jag sprang upp och så trodde jag att jag skulle kunna springa åt andra hållet, men det kunde jag visst inte. Så att nu ska vi springa upp för den här typ sandbacken igen. Tjena Marcus! Jo tack, det är bra. Jag hinner upp här, det gör jag. Jag är lite trött i och med att man har ju klivit upp lite tidigare än vanligt så, för att jobba och sånt där. Men nu är vi här och kör igen. Ska vi försöka varva det här spelet idag? Som om det går. Not. Det var fullt ös framåt. Vi ska hoppa upp där. Vi har gjort det här en gång. Hur står det till själv då, Marcus? Tring. Det fanns ingenting här att gräva. Nej. Kolla vad jag såg. Det ser ut som att spränga där. Jag tyckte att det var lite konstigt ställe här. Nu kan vi se. Bej! Åh, 40 rupis. Vi behöver ju kunna. Tjena stupid! Hur står det till ikväll? Vad har du som... Nu måste jag... Går det att gå till din... Blockera användare? Nej. Vad har du för profilbild där, stupid? Jag har undrat det länge. Hur står det till då, stupid? Ska ni se när stjärnan smutsen försöker klara Skyward Sword? Det är klart ni klarar det. Jag såg det. Jag gillar det. Det är faktiskt ganska uppmuntrande att se ibland. Man bara, nu har jag planerat in en stream. Och sen bara, det är någon som redan har gillat streamen. Och det säger jag bara, I like it a lot om man säger så. Ska vi hoppa upp här? Just att de hade mer stamina på vägen. De där flyger väl iväg. Man måste ju ha hår för att fånga dem. Jag köpte inte hår för vi hade inga pengar till det. Oh. Hallå! Slut! Ja, oh, just det. Här stod det. As. Nu ska vi hacka här bara för att kolla om det finns. Fanns någon hjärta här? Det fanns det inte. Det var ju typiskt. Bra om man håller in i kameraknappen och ska försöka slåss. Det är liksom spelet gillar. Jag uppmuntrar inte det riktigt. En tjomme på varje. Vi har 4 stenbumlingskastare. Okej, det vill bara springa upp och hoppas på det bästa då. Vi tar vänsterpassage först av någon konstig anledning. Ingen. Ja, han försvann. Här då. Ska vi kasta bomling nu? Ja, då lappar vi då. Kanske vi tar den långa passagen här. Det kanske var onödigt. Det kanske var extra dumt så att vi inte hinner. Ja, men. Men. Så. Men försvann min. Så. Wow. Det är hit upp vi ska, ja. Ja, nu springer vi. Run for it! Men jag försöker inte göra uppifrån. Så spel. Bra. Det gick till slut ändå. Vi behöver lite mer hälsa bara. En bit rödlök. Okej. Okay. Search 2 eller någon. Då kanske inte jag brydde mig vad det var för någonting, stupid. Men nu har jag engagerat mig i vad du bryr. Vad bryr jag mig om? Vad du har för profilbild? Okej, så det är typ en rödlök. Det ser ut som typ en moderhjärna eller något sånt där. I'm sure the bird is around here someplace. I can't find it. You lad, this is the place, ain't it? That's why
The bird! Again! A key, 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 key! Nyckel för att komma in där då. They busted up the key to that door and hid the pieces all over the place. I'm telling you, one of the five pieces is buried right around here. Okej, ska vi hitta fem bitar? Hey, that remind me, that strange blonde girl in the weird clothes got taken away too. That's right, I bet they got something really valuable stashed in there. And that blonde girl took this probably part of the master plan too. I'm telling you, I can smell the riches from here. So, what are you saying? We're done once we find all the pieces to the key. What do you think, ingenious? We sneak inside and take all the treasure we can carry. Hey, why are you so worried about the key when we can just dig our way in? What? Just saying. You ain't as dumb as you look. you. Master Link, I require your confirmation of critical information obtained from Mogma conversation. The only garb figure taken deep into reading must be... My calculation agree, Master. There's 90% probability the figure in question was indeed Zelda. Additionally, I calculate there's a 95% probability that the keys to this door is made of the same material composition as the mechanism that bars it. I have detected objects of the same material in the surrounding area. Ascertaining the location of these objects will aid in our search for Zelda. I have registered them as dowsing targets. Tack. Grymt. Du passade på att ta en bild. Intressant. Och den bilden är med dig för evigt nu alltså. Den bilden är en del av ditt jag. Okej. Okay. Vad trevligt. Bomb. Aha, vi ska kasta upp bomber här. Det gick ingen vidare där. Jag tror... Kan vi bara... Gick. Jag såg hjärtat och det var det vi var ute efter. Dig, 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 dig. Okej, nu ska vi springa och hitta massa bitar material för att kunna komma in i den där dörren då. Det var väl inte... Ah, kolla, det gick ändå. Jag var lite sen, jag fick panik. Det lilla jag försöker se så ses det väl helt okej ut. Tjäng! Nu låser vi upp någonting uppe i skyloft eller luftvärlden där uppe ovanför. Får kolla in det. Nu var det tredje här va? Okej, okay. Vi köper det. Vad är det vi ska rulla? Alltså, kunde det ha blivit mer bättre, eller? Så, perfekt! Slide! Wee! Oj, oh, jag trodde ärligt talat att det där var någonting jag skulle plocka upp. Okej, you got first piece of the key, find all five pieces. Jag var lite besviken över att det ligger en sak där som jag inte kan ha någonting med att göra. Okej, okay, en... Vad är det där för något då? Vad är det där för något? Konstigt det där var. Är den här uppe också eller? Nej. Jag känner mig olustig över den där symbolen där. Nej. Okej, okay. Det verkar inte vara någonting. Vi droppar det där. Dowsing, vi fick ju... Där har vi en. Kolla. Den där höll vi på att missa, vet du. Nej.
Ja, vilken luring. Här hade vi en till. Du, att jag såg det. Jag höll på att missa den där. Three pieces. Så vad bra. Vi kolla dowsing här. Det är en bit till dess. Bara kolla runt. Okej, okay, undra om vi kan... Boom! Ah, vilken... framgång. Där är 100. Tjena Kim! Jo tack, det är bra! Jag ska bara... Oh, inga problem ens. Jo tack, det är bra. Jag är lite trött, lite seg. Man har ju jobbat som sagt. Gå upp tidigt och allt sånt där jobbigt. Ansvarsfullt skräp man behöver göra. Tar tid från sitt intresse. Typ gamer om man säger så. Men övrigt så är det jättebra faktiskt. Kanske kom på att jag kanske skulle fylla upp stamina. För han skulle klättra lite här. Det är jobbigt om man börjar komma upp här och inte orkar klättra upp sen. Nej tack, det är bra. Vi ska försöka ta oss in i den här... borgen här och sen ska vi försöka ta tag i nästa boss. Vi trampar ihjäl den här biten bara för det. Power of Grayskull. I got the power eller något sånt där. Ja, vi fortsätter väl vidare. Jag misstänker att det är åt det här hållet. Next! Next! Vem är det som står och ylar någonstans? Jaha, du är där uppe. Vart har vi närmsta... bomber då? Där har vi bomber. Boom! Kolla! Strike! Det var en dyngbange som du trampade ihjäl. Ja, så, vad sa jag då? Jag sa väl lilla krypet, lilla aset eller något sånt där. Ha det bra Kim! Ja men, schysst att du kommer in och säger hej, jag gillar sånt. Det uppskattar jag väldigt mycket kan jag ju säga på en gång. Jag tänkte sova lite, ja det skulle vara skönt att sova lite. Sen som man sa när man var ung och var full av energi att sova kan man ju göra när man dör. Nu är man gammal och bara, okej. Okay. Det är en bit neråt det där. Okej, okay, jag hoppas på att vi kommer i kontakt med de övriga när vi bara ger oss helt enkelt in här och springer vidare. Okej, okay. Fire bats! Sådär. Hej! Jävla... flurig as. Okej, okay, blev om. Nu har vi 408, så nu har vi en hel del loot-grejer. Nej. Alltså, nu har vi möjlighet att köpa en kvast och hov och allt sånt där vi behöver ha. Mm. Tjena dig Lego Master! Det där var ju epic fail. Hang down. Så, nu gick det bättre. Hur står det till då? Mästerklättrar. Det är ju sjukt att den hänger kvar. Alltså det är ju streamingprogrammet och YouTube som håller på alltså. På något sätt så, även fast jag uppdaterar och copy-pastar så verkar det inte vilja... Tack för infon! Den borde inte varit med på fredagskvällen för då gjorde jag ju helt nytt.
Alltså det är ju så sjukt. För när jag lägger in de här streamarna och har gjort i så här spellister. Sen när jag kommer tillbaka, då ligger de inte i någon spellista. Alltså det är så sjukt hur kommunikationen är kass. Alltså vissa saker ser ut att ha uppdaterats men inte gör det på YouTube. Vilket är väldigt jobbigt att hålla på och springa om och göra om och om och om och om och om och samma sak igen. Men tack för infon! Kanske bättre om det står i Zelda, kanske lite lättare att hitta. Så, nu står det Zelda i alla fall. Bra, nu har vi uppdaterat det. Super nice! Jag letar ju efter... Det kanske var hit vi skulle gå förresten. För att sen hoppa ut... Jag gick ju bara... Jag trodde att det här skulle finnas en till nyckelbit. Men det kanske var helt rätt väg att gå. Okej. Finns det någon... Ja, oh, där nere. Hela vägen, hela vägen. Orka! Så ja, bra. Bra, Link. Bra. Droppa. Aha, det är en sån knapp. Okej. Okay. Ibland så ligger den, mina videos i, inte i liksom gaming-kategorin utan så här entertainment. Och det är också så man bara... Varför då? Ja, en till. Oh. Or. Ah, kill him! Kill him all! Stamp them to death. Jag tänker på tv-serie. Eller barnserie när jag ser en dung beetle. Biet Maja eller något sånt där. Okej, vi kommer komma upp där känns det som. Aj, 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 aj. Det verkade inte som att vi skulle hit. Just det, vi... Så i roller. Just det, nej. Upp! Det här var helt galet alltså. Okej. Okay. Har du blivit skurken i Knights of the Old Republic 2? Vad Darth Revan är på omslaget. Okej. Okay. Lila ljussabel. Det är ju typ bara, vad är det? Mace Windu som har en lila ljussabel i filmerna. Här skulle jag vilja typ komma in. Antar att jag inte ska det. Så att jag antar nu ganska ljudligt och förklarande här att jag är typ 100 på att vi ska hoppa ner här på något sätt. Men det känns ju också lite olustigt. Så att vi ska... Där verkar det vara någonting. Det är någonting typ där. Hur kommer vi dit då? Vi kollar kartan. Där verkar vara någonting. Vi kom... Vilken väg? Vi sprang upp den här vägen. Nu ska vi se. Nu förstår jag kartan mycket bättre när den hamnar åt rätt håll. Här. Är det inte Revan? Jag tyckte jag hade honom på... Nej, det är Nihilus. Vad heter han? Är det något sånt? Nihilus. Darth Nihilus. Inte Darth. Jo, Nihilus någonting va? Nästan rätt. Du ska vara så petig jämt. Nu blev programmet ännu roligare. Så. Se lite kolla. Okej, vi var ju här uppe och här börjar vi brinna. Frågan är, det jag ställer mig nu är ju, hur kommer vi hit? För här var väl, nu ska vi se. Där sprang vi upp först. Där sprängde vi för att komma över. Ja. Vi får backtracka lite här. Du, för att navigera oss rätt här. Och här hoppar vi över.
Då känns som att vi borde bara springa igenom lavan. Alltså, vänta. Det finns någonting där. Där börjar vi. Här kunde behövde vi ju spränga för att komma in. Jag tänker, tog det stopp här eller var det där en gång in? Nu är vi snart backtrackat tillbaka här. Jag har lite navigeringsproblem här faktiskt. Här inne sprang vi nog aldrig. Ooh! Okej! Da-da-da-da! Nej, det var armen. Jag trodde det var med benen först. Hello there, thanks for stopping by. First time here, am I right? My name is Tubert, nice to meet you. I run this little game I like to call Thrill Digger. Do you like money? How about explosion? We'll dig up some rupees before you hit the bomb. Thrill Digger, let's try it. Okej, okay, vi kör begin. Oj, jag tryckte på fel knapp. Jag tryckte på B. Tjena Hugo, hur står det till ikväll då Hugo? Välkommen. Nu ska vi köra beginner-grävning. The beginning course less spots burrow in two, but great for first timers. Vi måste säga 40 rupees. You bet! Gamble som jag är. Just be careful what you're poking down in the dirt. Could go kababoom! Okej. 2, 5, 7, go! Tar vi den då? Okej. Okay. Nej! Okej. Okay. Vi gick 25 back. 4 bomber. Okej. Okay. Hur dålig kan man vara? Hur dålig kan man vara? Okej, okay, vi ska gambla, vi ska gå upp. Yes. Ja. Expert. 70 rupees. Kolla nu när jag går med vinst. Kaboom. Nej, jag kommer inte gå kaboom. Vi tar inte den första. Oh, många spots. Många bomber också. 5, 2, 0. What? Okej, okay, 20 plus. Nu så. Okej, okay, back 40. Okej. Okay. Ja, det går ju att tjäna pengar på det här om man orkar hålla på, men det gör inte jag. Vi kör intermediate istället, för jag är så jävla bra på intermediate. Jag är alltid, yes, kör. Någon gång kommer jag gå med vinst. Eller så spelar jag bort allting. Jag är en gambler i det uteblod. 2-0! Den. Kolla nu. På 5. 10. 15. Nu springer vi in där. Perfekt. Den, precis den vill jag ha. Ej! Såja, nu tar vi ner den. Hörna, det är aldrig någon i hörnet. 41, 50. En 10 då. Ja, fast åt fel håll var det där. Nu blev det lite roligare när man fick gräva lite. Det här spelet är grymt. Jag vet inte om jag förlorar hjärtan om jag får en bomb på mig. Jo, det gör jag. Så jag förlorar alltså en hjärta varje gång det sprängs på mig. Men nu gick jag med vinst. Nice digging. Jag behöver hoppas jag kan få full hälsa nu av någon. Hon verkar onekligen inte så. Okej, okay, vi förlorar pengar. Jag är en dålig gambler. Vad står det här för? Ja. Okej. Okay. Ah, spelet! Nej, respawna vissa gubbar nu, eller?
Okej. Smiley face. Där var vi. Här behöver vi sprängas, men det gick inte med bomb, prövar jag. Tror undrar om det går med bomb. Det känns som att man kommer glidande dit, så att jag tror vi ska hit. Sen ska vi bara springa förbi. Nu när jag har tänkt på saken att jag gjorde bort mig. Jag skulle ha fortsatt där uppe. Jag skulle inte ha backtrackat och hoppas på det bästa, utan vi ska ta det här hjärtat som är. Hjärtarna. Sådär, hur fint som helst. Ett par grejer, eller en grej, får jag ändå lov att säga skönt med Zelda-spel, att eftersom det inte är någon XP så är det aldrig någon jobbig grind, om man säger, för att kanske nå en viss level, om man säger. Va? Ska vi upp här på kanten? Åh, de är synkroniserade nu. Det var de inte förra gången jag var här. Aj då. Bam, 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 bam. Det lät som att det var någon som droppade hjärta. De här har vi dödat en gång. Det var ju synd att jag gick in och spelade det där. Förlustspelet. Skönt att man inte behöver vifta som en galning som i originalet. Alltså att man bara... Par snabba ryckningar i höger tummen och så är det klart. Nej, men i många spel behöver man grinda. Typ oftast i såna här japanska rollspel. Gamla klassiska härliga JRPG-spel. Då brukar man alltid när man kommer till en ny grotta. Då behöver man stanna typ en timme eller två bara för att kunna... Hej fjärdelar. Gå upp i levels här. Okej, nu tror jag att jag bara ska springa in och sen höger runt. För det är vad jag ska göra och hoppas på att jag överlever. Okej, nu kommer vi ner här. Vi siktar på den plattformen då. Till höger här. Vi siktar på den, vi siktar på den, vi siktar på den där. Men... Runkbulle höll jag på att säga. En hård sådan. Ja, vi får... Nu kommer vi ingenstans här. Jag tryckte höger så mycket det gick. Hepp. Åh. Nu börjar jag ledsna på den här musiken. Jag vet inte varför. Okej. Du brukar grinda i området efter en grotta, så det blir ju rätt så ofta när man spelar Final Fantasy 7. Ja, men det blir ju alltså typ alla. Jag tror jag ska typ spränga där. Det är därför det finns en bomb här. Okej. Jag kastar som en... fast tant. Kolla! Du. Eller? Är jag så bra? Är jag så bra? Klart jag är så bra.